Ska vi se. Där var inspelningen igång. Och då vill jag hälsa hjärtligt välkomna till en eftermiddag om anpassad grundskola och skolbibliotek. Och jag heter Linda Sävhammar och jag jobbar på Biblioteksutveckling Östergötland och det är vi som arrangerar den här eftermiddagen. Och det var ett stort intresse så att vi har öppnat den här eftermiddagen även för ni som jobbar utanför Östergötland och Tranås som vi främst brukar jobba mot. Men det är jätteroligt med det stora intresset. Och idag ska vi få träffa Anna Danielsson som är skolbibliotekarie på Alléskolan i Åtvidaberg. Sen har vi Annette Bergstrand och Veronica Vivi Riddarsporre. Och de jobbar båda två på anpassad grundskola på Alléskolan och är ju kollegor med Anna. Och Vivi arbetar med de elever som läser ämnesområden och Annette med de elever som läser ämnen. Och den här eftermiddagen kommer att börja så att jag tror att Vivi och Annette tillsammans kommer att börja prata om anpassad grundskola. Vad det är. Och så får ni tillfälle att ställa frågor efter att de har pratat klart. Ställ gärna frågorna i chatten så tar vi dem liksom på slutet innan vi tar en kort paus. För vi behöver nog en paus efter den så att vi är fräscha tills Anna ska ta vid och prata om hur hon som skolbibliotekarie jobbar mot anpassad grundskola. Och även där så kan ni spara eller skriva era frågor i chatten och så tar vi dem på slutet. Och vi rundar av runt ja, 4:15 denna gång. Jag tror att jag lämnar över till Alléskolan. Så varmt välkomna. Tack. Hör ni oss nu då, Linda? Du får... Det gör vi. Ja, vad bra. Härligt. Ja, men jättekort då. Anna heter jag och jobbar här som skolbibliotekarie. Och jag ska vara tyst ett tag. För ni ska få börja prata. Eller hur? Ja. Ja, så vi startar presentationen. Ja. Ja. Ska vi se. Nu har vi tränat här 5 gånger innan. Så att, nu hoppas vi att det funkar. Ska vi se. Så, kan Linda bekräfta att... Det ser jättebra ut, ser det i presentationsläge. Jättebra. Bra. Flytta om lite. Annette Bergstrand heter jag och jag tänkte först informera lite grann om anpassa grundskola. Vad det är för någonting i grunden. Och hur det går till när man gör en utredning och hur vi jobbar helt enkelt på anpassad grundskola här på Alléskolan. Vem är anpassad grundskola till bara? Det är ju elever som har en intellektuell funktionsnedsättning, ett IF som det kommer att stå sen i presentationen, och som bedöms inte kunna nå grundskolans kunskapskrav. Elever som har fått en betydande bestående begåvningsmässig funktionsnedsättning på grund av en hjärnskada och som inte bedöms att nå kunskapskraven i grundskolan. Och som vi har det här så är det anpassat då för årskurs F-9. Vi har årskurserna F-3, 4-6 och 7-9 är uppdelat i vår skola. Men det ser lite olika ut på olika kommuner och skolor. Innan man börjar på anpassa grundskola så gör man en noggrann utredning för att bedöma om eleven hör till anpassa grundskolas målgrupp eller inte. Och för att tillhöra anpassa grundskolas målgrupp så krävs det två saker då. Och den första då, eleven har en intellektuell funktionsnedsättning eller har en bestående hjärnskada eller bedöms inte kunna nå grundskolans kunskapskrav. Och hur den här utredningen går till då först innan man då kommer till skolan. För som det är på vår kommun här så måste alla utredningar vara klara innan man börjar på skolan. Så att alla 4 delar som jag ska berätta om här måste vara färdiga innan man kommer till oss. Utredningen görs när eleven går i förskoleklass eller i grundskolan. Det kan ju också vara senare under
skolgång som man kommer på, eller att man upptäcker att ja, men det här behöver vi nog titta lite närmare på, att man gör en utredning. Nummer ett då, så är att man gör en pedagogisk utredning, och oftast är det då i samband med de lärare, pedagoger som finns runt omkring eleven. Man gör en psykologisk utredning av en psykolog och medicinsk utredning av en läkare. Och även en social då, med skolkurator och eller externa anlitade kuratorer. När alla de här fyra delarna är färdiga, då Nej, det var mycket. gör man ett beslut i kommunen, och det kan också se lite olika ut. Och så är det elevhälsan tillsammans med de som har gjort utredningarna som gör en slutbedömning på om det ska vara i anpassad grundskola eller inte. Att gå i anpassad grundskola innebär ju vissa begränsningar när det gäller vilken utbildning och vilket yrke man kan välja sen i framtiden. Kommunen måste innan inskrivningen göra en noggrann utredning för om eleven hör till anpassad grundskola, smågrupper eller inte. Och man har också som kommun ansvar för att förklara för vårdnadshavarna hur det ser ut med elevens skolgång framöver i framtiden. Både på kort och på lång sikt. Har man rätt att tacka ja eller nej? Om man är två vårdnadshavare så måste båda tacka ja och skriva under. Man kan tacka nej även om utredningen visar att barnet har rätt att gå i anpassad grundskola. Och då kan också även kommunen i sig, eller klassen eller skolan, att också göra en bedömning om det här är rätt eller inte. Och ha en dialog med föräldern att vi tycker att ert barn ska gå på anpassad grundskola. Om man tackar nej så ska eleven få det stöd som eleven behöver i grundskolan, vilket som. Om eleven börjar på anpassad grundskola kan vårdnadshavare begära att barnet ska gå över till grundskolan. Man kan alltså byta där. Men det är ju en samverkan och en kommunikation med klasslärare och rektorerna. Vem som beslutar om man ska gå på ämnen eller ämnesområden ska jag berätta lite grann vad som är. Det kan vara lite förvirrande att man ämnen eller vad ämnesområde. Så jag ska berätta lite också för er inom kort här att vad som är vad. Det kan vara lite förvirrande. I anpassad grundskola så läser eleverna utifrån två nivåer. En ämnesområde eller ämnen. Så jag har ju elever som läser ämnen och Vivi har ju elever som läser ämnesområden. Om utredningen bedömer att en elev inte kan tillgodogöra sig hela eller delar av utbildningen i anpassad grundskola, alla ämnen, så blir eleven inskriven på ämnesområde. Att man alltså inte kan göra de tillgodose, eller man kan ha de utbildningarna eller de ämnen som man har under tiden, utan då är det ämnesområde som gäller, och då ska jag berätta för er hur det går till här. Om någon elev är särskilt duktig i något ämne så finns det möjlighet att läsa något skolämne på nivå ämne, till exempel svenska eller matematik, om man går på ämnesområde. För det kan ju också vara så att man är väldigt duktig på någonting, och då kan man då mellan avdelningarna och mellan klasserna läsa ett ämne som man är extra duktig på. Och rektorn kan även besluta om elev som är skriven på ämnen ska läsa något ämne på grundskolans kursplaner. Så det är också flexibelt där, men det är också en diskussion mellan då hur man ska göra det på bästa sätt för eleven. Och så här ser det ut då, att vi som läser ämnen, elever som läser ämnen läser ju alla ämnen. Om ni ser att i den ena fältet där så är det ämnen, och på den andra så är det klumpat ihop så att estetiska verksamheter, det är ju musik och bild och slöjd. Kommunikation är ju svenska, engelska och modersmål. Motorik är en egen del på ämnesområde. Idrott och hälsa som vi har på ämnen.
Vardagsaktiviteter ingår i hemkunskap och SO. Och NO då så är det och teknik och matematik, det är verklighetsuppfattning. Så de som läser alla ämnen jobbar med mig, som jobbar med eleverna som läser ämnen. Och Vivi har de som har ämnesområde. Och skillnaden är ju att de som går ämnesområde har ett lägre kurs på kursplanen där som man läser. Undervisningen i anpassad grundskola följer anpassad grundskolans läroplan och kursplaner. Kursplanerna är anpassade för elever som går i anpassad grundskola i framförallt de teoretiska delarna, till exempel naturorientering, ämnena, som skiljer sig från grundskolans, till exempel slöjd, som är mer praktiskt ämne. Språkval, tyska och eller spanska, finns inte som ett ämne i anpassad grundskola. Så de läser ju engelska, det gör de jag jobbar, men inte något språkval. Som vanliga från grundskolan så finns det ju, har vi ju ett syfte, en kursplan, ett syfte, centralt innehåll och kunskapskrav. Precis likadant som det är i grundskolans läroplan. Fast den är på en lägre nivå. Bedömning och betyg. Eleverna som går på ämnen får betyg om elevens vårdnadshavare begär ut det. Så det är ingenting som vi delar ut, utan de måste få feedback från föräldrarna att de ska få ut det för respektive termin. Och då brukar vi, ja, en månad innan, är det så att ni rätt barn vill ha ut betyg så måste ni säga till, och då får vi ett ja eller nej då. Och i ämnesområden så sätts inga betyg överhuvudtaget. De är bara bedömning. Man kan också få ett intyg då efter att man har gått sin utbildning. Eleven kan även få ett allmänt studieomdöme. Studieomdömet beskriver barnets möjligheter för att studera, men innehåller inget betyg då. Efter anpassad grundskola så går man vidare till programmen anpassad gymnasie. Och betyg från anpassad grundskola gör däremot inte eleven behörighet till gymnasieskolan, utan man har en egen då, skolform då, som heter anpassad gymnasie. Om man vill det och att skolan bedömer att eleven klarar det, kan man söka till gymnasieskolans introduktionsprogram, till exempel ett individuellt alternativ. Hur påverkas då barnets framtid då? I anpassad grundskola får eleverna en utbildning och en undervisning som är anpassad efter elevens behov och förutsättningar. Eleverna får viktiga kunskaper och värden, personlig utveckling, social gemenskap och som skapar en grund för att eleverna ska kunna delta aktivt i samhället. Att gå som integrerad elev, och då kanske det är många som möter elever som har integrerad i sin vanliga klass, som är kvar. Ni som kanske jobbar i biblioteket då möter mest då, om man inte har en anpassad grundskola där man har sin skolgång eller skola då. För många elever så är det positivt att gå i en anpassad grundskola där för att vara tillsammans med alla andra elever som har liknande behov och förutsättningar. Men för en del elever trivs de kanske bra i grundskolan och den här sociala biten är jätteviktig för dem och de har sina kamrater och så. Då finns det möjlighet att bli integrerad i grundskolan. Och detta är ju då, innebär att eleven får hela eller delar av undervisningen i en grundskoleklass. Men eleven läser då och bedöms utifrån anpassad grundskolans kursplaner. Vårdnadshavarna som önskar att deras barn ska gå som integrerad elev i grundskoleklass, men det är grundskolans och anpassad grundskolans huvudman som fattar beslutet om det finns möjlighet till det. Om kommunen vill att eleven ska gå integrerat i en grundskoleklass är det möjligt om vårdnadshavaren godkänner det.
Och det är ju igen då så är det att ett samspel mellan vårdnadshavarna och skolan då. Vad är den bästa skolgången för just deras barn och elever? Vårt sätt att jobba är ju mycket praktiskt och vi repeterar ju väldigt mycket. Vi har ju på en lägre nivå alla ämnen och vi repeterar ju och finns tillgängliga när vi har många vuxna som är omkring. Vi kan ju säga att vi har mellan tre vuxna och vi har 6 till 8 elever i gruppen. Och där vi också kan dela upp och på ämnesområden är ännu tätare där. Om man kanske är en mot en som det behövs så. Så våra möjligheter att tillgodose deras utbildning på bästa sätt är ju att vi kan dela upp oss i små grupper och jobba med dem då, så att de får de bästa förutsättningarna. Vi skapar i klassrummet en tillgänglig lärmiljö som är anpassad för deras skull. Vi har ju olika elever som behöver olika sätt att arbeta på. Vi gör det i grupprum, vi har kanske två och två eller, och några elever som jobbar med marmot en mot en. Vi visar också väldigt mycket via, vi har en smartboard som vi använder. Där vi kan då både digitalt och man kan liksom toucha och så och vara med i undervisningen på ett annat sätt. De flesta elever, även grundskolan, behöver ju det här. Vad ska hända? Och när ska jag göra vad? Och så. Och då har vi bland annat ett schema som vi går igenom på morgonen. Hur ser dagen ut? Och då har vi då som ett bildstöd hur dagen ser ut. Och även då när vi ska börja och hur lång tid det ska ta. Och så har vi en timer, den här klockan som är här. Att vi då, ja men nu ska vi jobba så här länge. Och sen då vet barnen att så här länge ska jag jobba med den här uppgiften. Den här använder jag också. Förtydliga för eleverna vad jag ska göra. Var ska jag vara? Och med vem ska jag vara? Och hur länge? Och vad händer sen? Och vad behöver jag för material just det jag ska jobba med? Och varför gör jag det här? Det är väldigt viktigt för eleverna också att veta de här sakerna. Så att det blir tydligt för dem vad de ska göra. Och vad som händer sen. Det viktigaste för oss är ju undervisningen är ju att man skapar bästa förutsättningar för eleverna så att de lyckas. Att man tar bort de här hindren som kanske blir väldigt stort för en del. Och de här bilderna är lite talande också, att man behöver inte ha massa hinder i vägen, utan man kan ju plocka bort vissa saker och tänka nytt. Så att eleverna då får en möjlighet att lyckas på bästa sätt. Och vi har ju sett många elever som har lyckats, som har tyvärr inte gått så bra heller, att man har fått kämpa sig i grundskolan. Och när de har kommit till oss också så har de fått lyckas med det som de inte har kunnat. En del kanske inte ens har varit i skolan på bra länge men har då lyckats att vara och komma till skolan. Och att man då får lyckas med det som man är i och känna att man duger till det man gör. Och att man är i ett sammanhang där man får den hjälp som man behöver, känner vi att det är jätteviktigt. Så vi jobbar för och tar emot eleverna på bästa möjliga sätt genom att vi ser vad är det som eleven behöver från början. Man har det med sig i sin ryggsäck och sen jobbar vi oss uppåt tillsammans med eleven och vårdnadshavare. För det är väldigt viktigt att vi har samarbetet med vårdnadshavare också. Så att man gör det på ett bra sätt. Ja, tack Anette. Då ska jag ta över här nu och prata lite om vad är IF? Och det är ju då intellektuell funktionsnedsättning, precis som Anette sa här innan. Är det vända? Ja, papilen bara. Den är.
Och IF då, det kallades ju då förut för utvecklingsstörning. Eller för ännu längre sedan tillbaka så kallar man det till och med för att de var sinnesslöa. Vilket som tur är gör vi inte nu för tiden i alla fall. Det som det innebär också är att det kan vara svårt att förstå saker. Det är svårt att lära sig nya saker. Och att bli självständig. Men får man rätt stöd och rätt anpassningar så kan personer med IF klara sig riktigt bra i vardagen. Vad är då en intellektuell funktionsnedsättning? Jo, en IF innebär att hjärnans funktioner är nedsatta och det tar lite längre tid och det tar många repetitioner innan man lär sig nya färdigheter. Och det gör också att det är svårare att klara sin vardag och vara självständig både i hemmet och i skolan, på jobb och så vidare. Det kan också handla om läs- och skrivförståelsen och abstrakta begrepp som tid eller pengar, sånt som man inte riktigt kan ta på. Det är ju ännu svårare att förstå. IF delas in i fyra delar. Vi har lindrig, medelsvår, svår och mycket svår. De som har lindrig är oftast de som kommer till Annette som går och läser ämnen. Och även medelsvår kan några stycken vara, men de flesta ifrån medelsvår, svår och mycket svår hamnar då i ämnesområden istället. Det är ju vanligt att personer med IF också har andra funktionsnedsättningar. Det kan vara autism, det kan vara epilepsi, hörsel, synnedsättningar med mera. Vad är då orsakerna till intellektuell funktionsnedsättning? Oftast så vet man inte varför personer med IF. Det finns inte så mycket kunskaper om varför man faktiskt får det här. Men ju mer det forskas, desto mer lär vi oss ju. Några orsaker i alla fall som det kan bero på är kromosomavvikelser, som till exempel Downs syndrom, där man då har tre stycken kromosomer av nummer 21 istället för två. Det finns något som heter fragil X-syndromet. Den är också vanligast hos pojkar eller män. Och det är en förändring i gen som nu då heter FMR1. Och det är en förändring på en av X-kromosomerna. Det kan också bero på en skada eller en sjukdom under graviditeten. Eller också kanske det händer någonting under barnens första uppväxtår. Vilka är nu svårigheterna då? Ja, jag var inne lite på det, men det är ju mycket med lärande och tänkande. Har man en IF så är det en utmaning att man kan lära sig att läsa, skriva, räkna, förstå de här abstrakta begreppen. Det tar också längre tid att lära sig praktiska färdigheter. Och då är det viktigt att man tränar dem i konkreta situationer. Till exempel att vi går och handlar. Och då gör man inte det en gång, utan man gör det många gånger. Så man måste repetera allting många gånger. Och det är inte så att man repeterar dem gång på gång på en gång, utan det återkommer ju hela tiden mellan årskurserna också. Hur mycket man klarar av att lära sig, det beror lite på graden också av funktionsnedsättningen. Personer med IF har ju nedsatt förmåga att tänka abstrakt och tänka och kunna planera för sin dag, prioritera, komma ihåg. Och där är ju det bildstödet som vi använder då superbra, vilket man har både i skolan och hemma kanske. Finns digitalt också att ta det. Relationer och kommunikationer kan också vara väldigt svårt för personer med IF. Det kan vara svårt att förstå de här sociala signalerna som vi har, som till exempel det kroppsspråk, undertexter när man pratar. Eller
Ibland bara läsa av någon. Varför var den ledsen nu? Jag fattar inte riktigt varför den blev ledsen. Sa jag något dumt eller hände det någonting? Den delen kan vara väldigt svår att läsa av. Och då finns det ju en risk då att de här personerna med IF kan bli socialt isolerade eftersom det kan vara svårt att förstå kompisar. Eller man kan också ha risken att man blir manipulerad av andra istället. Som tycker att det här är ju smart. Jag tar med den här istället. Så får den göra det som inte jag riktigt vågar. Och personer med IF kan ju också köpa det. För då får ju de ett sammanhang och någon att vara med. Det är också vanligt med ett begränsat ordförråd. Så. Och har man en svårare IF. Då kan det vara så att man kanske inte ens har det talade språket. Utan det kan vara så att man kanske bara gör ljud. Eller har enstaka ord istället. Och då får vi kommunicera med olika hjälpmedel. Vi har tecken och bildstöd. Sen finns det också lite smarta saker. Det finns små apparater som spelar in ljud. Som när eleverna trycker på dem så svarar de kanske ja, nej eller vad eleven heter eller vart den ska åka. Eller vilken mat den ska få. För att klara vardagen beror ju också på svårighetsgraden då av IF. En person som har lindrig IF, den klarar oftast av att ta hand om sin personliga hygien och sin egenvård. Man kanske klarar av att handla mat, åka kollektivtrafik, sköta hushållet självständigt. Men sen när det kommer till lite mer komplexa uppgifter som till exempel kontakter med myndigheter, ta hand om ekonomin, gå till banken, skriva papper och så, då kan man behöva lite mer stöd från någon annan. Hur tror man då att barnen påverkas i det här? Jo, ett barn med IF kan ju uttrycka sig annorlunda. Det kan vara långsammare eller det kan vara väldigt direkt. Det behöver också konkreta upplevelser för att lära sig en del saker. Mycket stöd bland vuxna som finns runt omkring. Ett barn med lindrig IF kan utvecklas på ett liknande sätt, precis som alla andra barn. Inom rörelseförmåga, tankeförmåga, språk, uttrycka känslor, sociala färdigheter. Men det går mycket långsammare och kanske inte når lika långt som andra barn. För barn som har en medelsvår, svår eller mycket svår intellektuell funktionsnedsättning så märks det vanligtvis redan under spädbarnsåren och det påverkar sedan då hela utvecklingen. Och det är också relativt vanligt att de här barnen även har en rörelsenedsättning. Där alltså de har svårt med fin och grovmotoriken. Tonåren då? Ja, det är ju en omvälvande tid när man då ska frigöra sig från föräldrarna. Man ska försöka bli lite mer självständig. Då kan det vara lite jobbigt att ha IF. Så att många gånger så skäms man lite och låtsas att nu hänger jag med, fast egentligen att man inte gör det då. För att det finns en hel del som tycker att det är lite skambelagt att ha en IF. Och då inte förstå och behöva hjälp, det vill man liksom inte visa. Och då är det ju väldigt många unga som det faktiskt kan bli utnyttjade och lurade av de som utnyttjar de här eleverna istället. Skolan, det har ju Anette pratat redan om, men att alla barn med IF har rätt att få ett särskilt stöd under sin skolgång. I förskolan så deltar ju de flesta barnen i en vanlig barngrupp och där kan de få stöd då av en resursperson. Men ju äldre barnet blir, desto tydligare så märks också skillnaden. För vuxna så ser ju behovet olika ut beroende på graden av IF. Vuxna med lindrig IF klarar mycket, mycket mera och kan leva ett ganska bra drägligt, precis som vi andra. Medan andra behöver mera stöd. Har man en lindrig IF så kanske du bor själv. Du kanske bara behöver lite hjälp istället. Att det kommer några och tittar till dig, följer med dig och fixar saker.
Men om du har svårare i F däremot, då är det en gruppbostad där det är personal som kan ge stöd hela tiden som är det vanligaste. Sysselsättning och arbete. Att ha en meningsfull tillvaro så är en viktig del av livet som skapar en bra självkänsla. Och kommunen är ansvarig för att en sysselsättning ska vara anpassad efter intresse, förmåga och kunskaper. En del med IF har ju daglig verksamhet, andra är anställda med lönebidrag. Det här är lite olika vad de olika kommunerna erbjuder. Det kan vara så att vissa kommuner erbjuder en verksamhet daglig fram till 67 års ålder och sen är det slut. Medan det finns andra där man har verksamheter som anpassas gradvis efter hur mycket de orkar, vilka förmågor de har och mycket så att de kanske går på deltid istället. För att utreda då intellektuell funktionsnedsättning så är det att man ställer diagnosen. Då behövs det ju en utredning och den görs av läkare och psykolog. Och diagnosen ställs utifrån internationella kriterier. Den består också då av olika tester som man gör med personerna. Och att både hemmet och skolan får också vara med i de här testerna och svara då på frågor om elevens vardag, vilka styrkor den har, vilka svagheter den har. Det som är bra att tänka på när man jobbar med de här eleverna är ju ett bildstöd, gärna tecken som stöd. Berätta vad som ska hända. Berätta vad du ska göra, vad som det ska hända. Det här pratade Anette om, så jag upprepar egentligen bara samma saker. Då, ge dem några och få tydliga instruktioner, inte långa. Det kan räcka med en eller två instruktioner i taget. Repetera samma sak många gånger, inte efter varandra utan låt det gå en tid och sen repetera igen. När man då kommer till biblioteket där ni är, då kan det vara bra att man kanske får lite hjälp att titta vad det är för böcker du är intresserad av. Och så lägger man bara fram ett par alternativ. Inte att man visar att här har vi många, utan den här eller den här kanske passar dig. Att man gärna kanske inte är så många samtidigt heller i biblioteket, utan en lite mindre grupp. Ensam är ju det bästa man kan få vara. Ja. Att man tänker på ljuset och ljudet. Hur ser det ut där inne? Fungerar det bra? Har den här en synnedsättning och kommer den se de här sakerna? Sen finns det ju också de att man kan läsa böcker genom att lyssna. Så polylin och polyglott är någonting som vi rekommenderar till våra elever. Och nu hoppar jag bara över den här eftersom man pratade väldigt bra förut om den. Tips har vi gjort med lite här då. Att det finns lite tips att titta och lyssna på om man är mera intresserad av det här. Det finns på YouTube, det finns poddar, det finns föreläsningar som man kan gå in och söka på. Det här är lite ställen som vi har plockat det här materialet ifrån. Och vi kommer att titta på en kort film om IF. Och då kommer jag plocka in lite teknisk support här nu. Ska vi se. Börjar vi med att stoppa delningen. Här har vi också tränat noga på. Ska vi se. Så nu hoppas jag att det funkar. Precis. Så här. Så, eller hur? Alldeles strax. Delar vi där och delar ljudet klart. Och då ska vi se, då kan vi ta en liten check från Linda också då, att vi ser, att ni ser. För det första. Vi ser. Ja, då test, nu drar jag igång här då, så får du hojta om du inte hör, okej? Okay?
Hur är det att leva med en utvecklingsstörning? Psykologen Katarina Johansson berättar. Att ha en utvecklingsstörning och leva med den, det innebär att man har en funktionsnedsättning. Och det här är en speciell sorts funktionsnedsättning som har med hur hjärnan fungerar att göra. Man kanske är lite långsammare i tanken. Man kanske har lite svårare att förstå vissa saker. Man kanske lär sig lite mindre saker. Man kan inte lära sig lika mycket. Och det tar också oftast längre tid. Man behöver repetera mer. När man har en utvecklingsstörning är man ju ofta lite mer beroende av andra människor. Man behöver andra människor omkring sig för att få lite hjälp och stöd i livet överhuvudtaget. Man behöver ofta vad jag brukar kalla för tolkar. Alltså personer runt omkring som kan hjälpa till och förklara när saker och ting inte hänger ihop. En sak som kan vara svår att förstå när man har en utvecklingsstörning är tid. Det som kan vara svårt med tid är att veta hur mycket tid behöver jag på mig för att göra någonting. Om jag ska vara i skolan, säg klockan 8. När behöver jag gå hemifrån? Hur lång tid tar det? Behöver jag ha någon extra tid ifall det är vinter och man kan anta att bussen kommer vara sen? När behöver jag gå upp för att kunna gå hemifrån en viss tid? När behöver jag ställa väckarklockan? Hur mycket tid behöver jag ha på mig för att gå in i duschen, för att göra mig i ordning, för att sminka mig? En annan sak som kan vara svår att förstå är konsekvenser. Ett sätt som tänkandet kan vara annorlunda på, det är att man har svårt att förstå konsekvenser. Och med det menar jag att man ibland kan ha svårt att förstå att om jag gör på ett visst sätt, då händer det här. Eller om jag gör på ett visst sätt så händer någonting annat. Det kan också vara svårt att förstå värdet av pengar. Det som kan vara svårt, det är till exempel om man har handlat för en viss summa. Hur mycket ska jag få tillbaka? För att ha åtminstone ett litet hum om hur mycket ska jag få tillbaka i växel så man inte blir lurad. Eller så att det inte blir ett fel i kassan om man råkar få för lite pengar tillbaka. Men det märker man inte riktigt. Sådana saker kan hända. Många har svårt att läsa och förstå vad som egentligen menas. Andra saker som kan vara svårt när man har en utvecklingsstörning, det är att läsa och förstå information. Om man får papper hem från, ja, det kan vara alla möjliga sorters papper. Det kan vara från skolan, eller det kan vara från jobbet, eller det kan vara från någon myndighet. Man kan få papper från Försäkringskassan eller Arbetsförmedlingen. Och då kan det vara svårt att läsa och förstå informationen. Man kan säkert ofta läsa den. Man kan läsa ut orden. Men det kan vara svårt att förstå vad den som har skrivit brevet faktiskt menar. Varför är det bra att veta att man har en utvecklingsstörning? Jag tycker att det är viktigt att man får reda på att man har en utvecklingsstörning. För att då kan man få hjälp att sortera och hantera upp sitt liv på ett sätt som gör att man kan leva så självständigt som möjligt men ändå ta emot den hjälp man behöver. Det kan också vara lättare för andra människor runt omkring att förstå att en person fungerar på ett visst sätt för att man har en utvecklingsstörning. Och möter man förståelse från sin omgivning, från skolan, från kompisar, från grannar och från familjen och släkten, då brukar det vara mycket lättare att leva och att faktiskt också få vara sig själv och få vara glad. Så ska vi gå tillbaka till presentationen. Jag påminner om ni har frågor att ställa så kan ni skriva i chatten också. Ja. Så, bra.
Den här filmen hade ju några år på nacken som ni märkte, eftersom man pratar om utvecklingsstörning, och det säger ju inte vi längre, utan det är ju IF istället som vi förkortar det. Så, men det är en bra, ändå väldigt informativ film. Så. Här står det lite kontaktuppgifter till Anpassad grundskola i Åtvidaberg. Då är det till mig och Annette, om det är så att någon skulle vilja fråga någonting som kommer upp senare och inte vill ta det nu, eller om ni har något annat sådär som ni vill dela med er av, så får ni gärna skriva av adressen och skicka till oss. Nu, Linda, kommer vi till. Är det någon som har frågor om anpassad grundskola eller om IE? Jag har inte kommit in något i chatten än, men den som vill kan antingen slå på sin mikrofon eller skriva i chatten så svarar Anette och Vivi gärna på det. En bra genomgång, introduktion till anpassad grundskola och det här olika med ämnesområden och ämnen som jag inte hade full koll på, men jag är ju inte direkt i skolan. Är det några tankar som ni som sitter och lyssnar har? Nu ska vi se, Sara McEwen ser jag att du rycker upp din hand. Så du kan aktivera din Ja. mikrofon. Ja. Hej. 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 Jag undrar om ni vet om ni har något tips på var man kan hitta, när vi säger kurser i tack och sånt som inte går genom habilitering eller sidor, kanske bra sidor där det finns tecken, och jag tänker på så här bildstöd och sånt. Jag förstår att vissa använder sig av, vad heter det, piktogram. Piktogram finns det ju också, som sagt var jag. Så. Och Det hörde jag inte riktigt. du har ju Inprint. Inprint finns det ett program. Inprint. Inprint, ja. Ja. Och är det ett sådant program där man behöver ha någon slags, alltså som en tjänst, att man behöver ha en Ja, det måste prenumeration man. genom sin UB? Ah, okej. Okay. Ja, så den får man köpa. Okej, okay. Ja. Men ja, jag tänker just om, jag sitter ofta och googlar bilder på tecken och sånt och försöker liksom hitta rätt när vi ska jobba med tack mot anpassad grundskola, och ja, det var lite lösryckt. Jag förstår att ni inte kanske kan plocka det direkt från bara sådär i luften, men ja, det var bara något som jag satt och funderade på, för det är sånt där som jag sitter och letar runt bland och försöker hitta bra bildstöd och Ja, tecken och sånt som inte är liksom kostar eller att man behöver signa upp för olika tjänster och så. då gör nog vi också egentligen. När jag faller ner hos mig på ämnesområden så brukar vi också, om vi inte har dem och inte kan hitta dem, så brukar nog vi också googla. Plus att vi har en som jobbar på skolan som är otroligt duktig. Så vi skickar oftast frågorna till Carolina istället då, så får hon tala om för oss. Och sen går ju vi på tecken en timme i veckan, så vi får de ju igenom väldigt mycket här, kan man ju säga då. Det finns ju en som heter Widget Go också, men det är också en app som också kostar pengar tyvärr. Ja, Sen finns precis. det en app också som är med tecken som stöd också, då, som man kan, om man vill veta hur sol till exempel, där tecknet ser ut, så får En man app, med tecken som ja. stöd, ja. Ja, heter den tecken som stöd? Jag tror det. Jag är Okej. inte hundra på Det det. kan vi ta Vi reda på. tar reda på det. Ja. Ja. Vi tar reda på här lite under Ja. eftermiddagen. Tack så Bra. mycket. Jag hoppas du kunde hjälpa dig något. Ja, tack. Tack Sara. Är det någon mer som har någon fråga nu? Annars så tänkte vi ta en liten paus här snart och då kanske det kommer upp frågor medan ni går och tar en kopp kaffe. Vad tror ni om det? Att vi tar en paus fram till klockan 3 då, så återsamlas vi då. Och då ska vi höra mer om hur Anna jobbar som skolbibliotekarie. Så jag pausar inspelningen här. Spelning nu. Och så hälsar jag alla välkomna tillbaka. Hoppas ni fick lite påfyllning av kaffe eller vatten. Något så att
kan fortsätta och lyssna. Och tacka så jättemycket till Anette och Vivi. Och ni är ju kvar i mötet, så ifall det blir fler frågor till er. Men jag tänker att vi lämnar över till Anna. Ja, tack. Så bra. Varsågod. Och då ska jag börja vi med tipset. Ja, men ni börjar med tipset här. Ja, till Sara tror jag, va? Kan hon heta det? Som frågade i alla fall om teckenkommunikations. Och vi har hittat ett litet tips. Svenskt teckenspråkslexikon. Det är en app. Du kan ladda den i telefonen. Och den är kostnadsfri. Och den är kostnadsfri. Svenskt teckenspråkslexikon heter appen. Så ja. Då kör jag vidare. Nu. Ja, förstås. Vill inte presentationen. Startar upp den igen. Men hörni. Det var det enda vi inte testade. Nu. Nu. Han får lite puls på slag där, kan jag ärligt säga. Ja. Men då kör vi igång. Ja, som sagt. Anna Danielsson heter jag. Och arbetar som skolbibliotekarie på Alléskolan, där anpassad grundskola ingår. Och jag tänker berätta mycket om hur jag jobbar och hur jag tänker. Jag kommer berätta allt från planeringsstadie till faktiskt praktiska moment som vi har genomfört i klass. Och jag ska kort börja berätta om anpassad grundskola i Åtvidabergs kommun. Vi har idag 3 klasser som läser ämnesområden. 1, 3, 4, 6 och 7, 9. Vi har 3 klasser som läser ämnen också. 1, 3, 4, 6 och 7, 9. Idag är det 29 elever som går på anpassad grundskola i Åtvidaberg. Det är 6 pedagoger fördelade på de här 6 klasserna. Och 14 resurser fördelade på dessa 6 klasser. Och då är det ju som Annette nämnde att det är lite fler på ämnesområden. Ja, precis. Så. Sen finns det då en skolbibliotekarie. Det gör det inte. Det är egentligen lite osanning. Vi är 2 stycken skolbibliotekarier som jobbar på den här skolan. Men en av oss, alltså jag, är knuten till anpassad grundskola. Och där tänker jag någonting vi vill skicka med er, att är ni flera skolbibliotekarier som jobbar på skolan, så är det klokt att knyta en till anpassad grundskola, så att eleverna alltid möter samma person när de kommer till biblioteket eller får besök av sin skolbibliotekarie, så det inte dyker upp olika. Och jag är lärare i grunden. Har aldrig jobbat på anpassad grundskola förrän jag började som skolbibliotekarie. Och kan väl säga, utan att överdriva, att jobba med anpassad grundskola, det är det roligaste på hela veckan. Och jag hoppas att ni kommer få den känslan nu när jag berättar vidare. Just precis nu så befinner sig anpassad grundskola i tillfälliga lokaler. Då vi tyvärr hade en brand på skolan för snart 2 år sedan. Och då var det anpassad grundskolas lokaler som brann ner. Så därför befinner de sig just nu i andra lokaler i andra änden av Åtvidaberg, kan man nästan säga. Vilket har då gjort att det här har ju försvårat lite samarbetet. Det är inte så lätt för er att ta er till vårat skolbibliotek och tvärtom. Det blir lite råddigt. Men vi har ju löst det så bra vi har kunnat. Ja. Så det här är ju en tillfälligt nu då, och vi hoppas ju att de ska bygga upp det här igen. Så det är anpassad grundskola i Åtvidaberg. Och jag börjar här, liksom från grunden. Hur tänker vi kring planering och upplägg? Ja, vi gör precis egentligen likadant mot anpassad grundskola som vi gör mot grundskolan. Att vi gör en tydlig kvalitetsplan, eller verksamhetsplan kan man säga också. Och vi gör ett tydligt årshjul. Den här verksamhetsplanen eller kvalitetsplanen, den ska alltid vara färdig innan vi går på sommarlov eller semester. Och ska då visa exakt vad är det vi ska göra tillsammans nästa läsår. Så det är ju sällan vi gör någonting på upphopp. Utan allting är väldigt
planerat och strukturerat för att alla klasser ska hinnas med. Vi har ju jättemånga klasser på skolan. Och för att inte anpassad grundskola ska glömmas bort eller hamna i skymundan så ingår de i skolbibliotekets årshjul. Och där ni ser bild på här då, det är ju anpassad grundskola, ämnen för det här läsåret. Så det är de delar vi ska samarbeta kring i år. Det här blir väldigt tydligt och man kan alltid gå tillbaka till den här planen och kolla var, när och hur. Ja, och hur får vi då till våran den här planeringen? Just det, här också ser ni också att vi tänker på vårat uppdrag handlar ju både om läsning, läsfrämjande och medie- och informationskunnighet. Så att vi ser ju till i våran plan att båda de här delarna finns med, där skolbiblioteket kan stötta. Ja, hur går det här till då? Jo, vi har planeringsträffar. Sitter ner tillsammans och pratar. Vilka behov finns? Vilka behov har de här eleverna just precis nu? Vad har ni tänkt att jobba med några teman? Hur kan skolbiblioteket stötta i det, till exempel? Sen givetvis då så spelar ju läroplanen en jätteviktig roll. Att vi lutar oss mot den. Och då har vi en speciell läroplan för anpassad grundskola som vi tittar på. Vi jobbar mycket i treårscyklar. Som man ser här nu då, till exempel, så anpassar grundskola ämnesområden. I år ska vi jobba med faktatext, ska vi göra nu. Och så kommer den återkomma om 3 år igen. Så det här är ett sätt för att få in många delar. Och i och med att klasserna går 1, 3, 4, 6, 7, 9. Det är därför vi har valt en treårscykel. Så när de har genomfört en mellanstadie till exempel så har man gjort det här minst en gång. Tecken som stöd är ju också en jätteviktig del. Och där är min stora sorg att jag kan inte det. Jag kan inte tecken som stöd. Och det är någonting jag verkligen, verkligen önskar att jag kunde. För att jag ser ju mina kollegor när de använder tecken som stöd hur värdefullt det är för eleverna. Jag har inte kommit dit än. Jag hoppas jag kommer få lära mig det någon gång. Och sen lite som Anette och Vivi var inne på så jobbar vi ju jättemycket med bildstöd och att man redan i planeringen har med det här med tecken som stöd och bildstöd och sådär att det kommer in tidigt i processen. Inprint är ju som sagt bara, kostar ju en licens. Widget Go kostar också, säger ni. Det har jag dålig koll på, men ja. Som också är ett liknande då, som man kan skriva ut bildstöd. Det här däremot kan jag. Så där kan jag som skolbibliotekarie så ordnar jag mitt eget bildstöd till lektionerna. Så. Men tecken som stöd måste jag förlita mig på att någon kan hjälpa mig. Så. Och jag är ju aldrig ensam med mera elever, utan det finns ju alltid personal med som kan hjälpa mig med tecken som stöd. Och innan vi drar vidare med lite så här praktiska moment som vi har jobbat med, så ja, lite så här mina erfarenheter att tänka på. Om man inte har arbetat med elever på anpassad grundskola innan, så vill jag ändå skicka med några tankar. Och den första är, du vet aldrig vad som kommer hända. Du har inte en aning om hur lektionen kommer gå. Det kan hända vad som helst. Det kanske inte ens blir någon lektion. För just den dagen så kanske de elever man har inte är mottagliga. Och det är helt fine. Det är helt okej. Och det här tyckte jag var jobbigt i början när jag började jobba med anpassad grundskola. Det är 5 år sedan ungefär. Och jag planerade och jag fixade och jag styrde och jag såg framför mig hur himla bra det här kommer bli. Och så vart det kaos eller någon var ledsen eller någon började tugga på böckerna eller ja. Och det tyckte jag var jättefrustrerande, men det är fine. Det är så det är. Men trots allt som kan hända så är det ändå viktigt att planera noggrant.
Planera noggrant gör man ju oftast hela tiden som skolbibliotekarie när man ska gå ut i klasser och jobba och sådär. Men här måste man verkligen planera noggrant. Tänka in, har jag bildstöd? Har jag någon som kan hjälpa mig med tecken som stöd? Vad har jag för material? Kan vi uppleva det här tillsammans med flera sinnen till exempel? Var beredd på allt, men planera för korta stunder tillsammans. Planera inte, ah, nu ska jag gå in och så ska jag jobba här i 40 minuter. Speciellt inte på Nej. ämnesområden. Kan man hålla fokus 5 till 8 minuter? Jättebra. Då kör vi på det. Och det var också en sån här grej som jag ramlade i den fällan hela tiden i början. Att jag hade superlånga planeringar. Men det har jag lärt mig nu. Relationer. Allting bygger på relationer. Att lära sig barnens namn, att vara ja, men en extra vuxen, en snäll vuxen. Så relationer är jätteviktigt för de här eleverna. Och har man inte det, då är man liksom, ja, men då är det kört. Jag tänker, jag undervisar ju vanliga klasser också i min roll som skolbibliotekarie och det är ju viktigt där med. Men här är det verkligen extra viktigt. Har jag möjlighet att träffa eleverna spontant utanför lektionstid? Ta den chansen då om man har det. Prata. Be om hjälp med tecken som stöd kanske. Fråga hur du mår. Och när man träffas, att man upplever tillsammans och att man gör det med flera sinnen. Och där kommer jag prata vidare om alldeles strax vad jag menar med. Ja, den här. att arbeta mot anpassad grundskola, jag gör det oftast en gång i veckan. Och det ger mig så otroligt mycket energi, för jag tycker det är så fantastiskt roligt. Man vet aldrig vad som händer, det är bara spännande. Men man kan ju inte sticka under stol med att det också tar väldigt mycket energi att jobba med de här eleverna. Så där ska man tänka på att man kanske inte ska planera in jättemycket efteråt. Man kan vara lite matt i pälsen då. Så, men där. Bra. Då ska vi se. Då ska vi titta lite på praktiska exempel som vi har gjort tillsammans när vi har samverkat, skolbibliotek och anpassad grundskola. Och då börjar vi med ämnesområden och läsning. Och om man tittar då i läroplanen för anpassad grundskola inom kommunikation så ser man väldigt tydligt att det finns kopplingar till skolbiblioteket, saker som vi kan stötta i eller jobba med. Exempelvis möta och uppleva olika slags texter. Och det har vi gjort tillsammans genom framför allt tre olika delar. Högläsning. Och så har vi haft ett sagotema det här året som har varit, eller förra läsåret. Och bokpåsar eller minibibliotek jobbar vi också med. Och minibiblioteket, alltså ibland så besöker ju ni oss. Men oftast har jag besökt er och då har jag haft med mig böcker i backar eller påsar. Så att ni alltid har tillgång till böcker hos er. Och det kan vara allt från pekböcker till böcker med text. När det gäller högläsning så försöker jag tänka på att det jag läser för eleverna ska vara väldigt elevnära. Jag kan exempelvis koppla till vilken årstid det är eller om det är någon speciell högtid i antågande. Och det här känns extra viktigt på anpassad grundskola eftersom de här eleverna ibland kan ha svårt att liksom föreställa sig. Jag kan inte säga, tänk att ni står på en åker och så kommer det en örn och flyger förbi. Nej, men man kanske inte riktigt kan det. Utan det är viktigt att när jag väljer högläsningsböcker, tänker att det ska vara elevnära. De ska förstå och känna igen sig. Det är jätteviktigt när jag högläser också att eleverna får uppleva texten med flera sinnen. Hur låter hunden? Hur känns hunden? Hur ser hunden ut? Hur luktar hunden? Smakar? Det har vi inte testat. Och smakar på någon hund? Nej, och det ska vi inte göra heller. Men det kan ju passa lite olika då. Men
Och här använder jag jättemycket som YouTube-klipp. Jag kanske ska läsa en bok om en hund och då tittar vi på ett YouTube-klipp med en hund som skäller eller vad det kan vara. Jag kanske har med en gosedjurshund som vi kan klappa och gosa med. Kan vi lukta på den kanske? Ja. Så det är lite beroende på om man ska läsa dem, men så många sinnen som möjligt i högläsningen. Och sen bildstöd, jätteviktigt, det har vi pratat lite om. Sen har vi ordnat en läshörna. Så eleverna vet, när man går till läshörnan, då kommer man bli läst för. Och det är viktigt. Och vi har försökt göra det mysigt där med kuddar och filtar och mysig belysning och sådär. Så att man ska kunna landa in och sjunka ner och ha det liksom lugnt och skönt. När vi högläser så högläser vi samma bok flera gånger. För det behöver de här eleverna. De tycker om att höra samma saga eller berättelse flera gånger. Vi kanske kan tycka att det blir lite lagom tråkigt och tjatigt när man har läst den ett par gånger, men de gillar det. Så att det är inte helt fel. Lägger man en ordentlig planering på en bok man har tänkt att högläsa så vet jag att ah, men nu har jag den här 4 gånger framöver. Så det är bra. Och som jag nämnde för en stund sedan då, korta pass. Man behöver inte läsa mer än kanske 5 till 8 minuter. Har man tur så lyckas man hålla det fokuset. Det är lite lättare på ämnen. De kan hålla fokus längre. Men ämnesområden behövs korta stunder. Och sen jobbar vi jättemycket med att man berättar sagan istället för att läsa ordagrant vad som står i boken. Och för då blir det mera som ett samtal. För det blir nästa punkt här att det är viktigt att ställa frågor till texten. Vad var det för djur som kom? Ja, det var ju en katt. Och vad säger katten? Alltså det kan vara enkla frågor, men att man ändå känner att man har lite kommunikation. Och då har jag som sagt kollegorna där som kan hjälpa mig med tecken som stöd om det behövs. Och det här gör vi ju även på ämnen. Vi pratar jättemycket om det vi har läst. Och då kan det ju dyka upp vad som helst. Jajamän, man får vara beredd på det mesta. Och ofta då när jag kommer till anpassad grundskola och högläser, och då har jag liksom tänkt på alla de här punkterna ni ser på presentationen nu, då är ju alltid en pedagog eller någon annan vuxen, någon resurs eller assistent med, hör mig, ser mig läsa, vilket gör att de sen kan ta med sig den här boken in i klassrummet och gå till läshörnan fler gånger och läsa samma bok som jag har gjort. Så får de den här berättad för sig ännu fler gånger. Så det blir som att jag modellerar för lärarna och så kan de läsa själva tills jag kommer nästa gång. Och då är det oftast jag i min roll som skolbibliotekarie som ordnar med, jag väljer ut en bok, jag fixar med bildstöd eller annat material som kan behövas, ljudfiler eller gosedjur eller vad det nu kan vara. Har vi lite bilder här. Här har vi ju några böcker som är superpopulära och det är ju Lilla spöket Laban tältar och Pino tältar. Det här med tält är ju fantastiskt roligt. För det vi gör ofta då det är ju att vi bygger upp ett litet tält. Ett litet tvåmannatält som man inte behöver spika i backen för att det ska stå fast. Eller en liten tipi eller någonting och så kan vi läsa och så sitter vi i tältet tillsammans och man kanske har en ficklampa. Allt för att man ska få med så många sinnen som möjligt. Den här boken, Det var det fräckaste, är ju också en favorit faktiskt. Och då har ju jag lyckats köpa in då helt enkelt en liten bajskorv som jag sitter med på huvudet då medans vi läser. Och den här är ju jättespännande då om man kanske till och med vågar hålla i den själv. Så det är lite där jag menar med det här med att uppleva med flera sinnen. Sen gjorde vi i år ett sagotema som också faller under det här med läsning. Och eftersom det är tre klasser, det här var med ämnesområden, så valde vi ut 3 stycken sagor. Och då var ju ni ganska tydliga med att ni vill ha Rödluvan, Bockarna, Bruse och Guldlock. Och då satte vi oss ner och skulle planera tillsammans och sa, men hur kan skolbibliotekarien stötta i det här? Jo, då kom vi på att lärarna jobbar med sagorna. Och mitt jobb blev att
jobba med faktaböcker kring de här djuren som dyker upp i sagorna. Vargen, björnen och bockarna här då. Så då satte jag igång här. Så det ni ser på en bild i mitten här, det är naturligt stora. Jag kollade upp, hur stor är en varg? Hur stor är en björn? Och sen klippte jag ut det i papper. Så blev det ytterligare att vi kunde uppleva boken eller uppleva de här djuren med flera sinnen. Så. Och det var ju jättehäftigt, för många hade ju inte förstått hur stora de var Nej. förrän de i stort sett tog hela klassrummet. Precis, speciellt björnen där var ju. Och det var ju också jätteintressant när vi jobbade med rödluvan och vargen äter upp rödluvan. Och så insåg vi så här, ja han är inte bara rödluvan, han är ju farmor med. Och vi insåg att ja, fast det är ju inte ens rimligt. Man får inte ens plats två personer inuti en varg. Så det blev en jättebra diskussion kring det. Och Vivi där då, lite tankar från dig att samarbeta kring läsning på ämnesområden? Precis. Och vi har ju lagt den här läshörnan i ett av våra grupprum, så vi är väldigt nära till vår läshörna. Och även om det inte är högläsning så kan våra elever då välja att gå in och lägga sig där och ta en bok eller lägga sig och vila. Eller vi har lite avslappning där så att det blir liksom en plats som ändå blir lite mer än bara bok. Då. Och det som vi tycker som Anna berättade här då, det är ju det att hon läser boken först. Vi är med, vi lyssnar. Då vet vi hur läste Anna, hur visade hon. Och sen kan vi göra saken precis likadant igen. Och Anna lämnar ju då alltid en PowerPoint där vi kan visa bilderna på smartboarden. Hon lämnar även boken och materialet. Så vi får ju låna det under tiden så det blir så lika som möjligt. Och ja, i sagotema så kompletterar vi ju varandra. Så. Vi läste sagorna och du hade faktatext. Så vi tycker det var toppen att vi gjorde en start tillsammans där vi brainstormade också. Precis. Bra. Då vi uppehåller oss vid läsning, men vi går över och tittar lite mer på ämnen då, som också har sin del, som faktiskt har svenska som ett ämne i läroplanen. Och här ser vi då att det handlar om intresse för att läsa, utveckla kunskaper om skönlitteratur, läsa, reflektera över skönlitterära verk och så där. Så vi lutar oss ju hela tiden mot det som står i läroplanen. Och då ska vi visa på tre exempel här också, hur vi har jobbat med ämnen. Och det första exemplet då är intensivläsning. Och jag vet inte, jag ska väl kanske inte ta åt mig jättemycket ära här, för att det är ju faktiskt ni pedagoger som driver det här arbetet på plats i klassrummet. Intensiv läsning handlar om främst att fånga upp elevernas läsning efter längre lov. Så vi har intensiv läsning efter varje sommarlov och efter varje jullov. Och det är ju för att stärka elevernas läsförmåga. Och för hos dig, Anette, så har du ju faktiskt elever som läser, som kan Ja, läsa. ja. Precis. Det finns ju några på ämnesområden också, men inte så Nej. många. I min Nej. klass är det lite mer eftersom jag har 7-9. Ja, just det. Precis. Och då är det så här att Anette i det här fallet då, hennes kollega, läser på olika sätt med eleverna jättemycket under 4 veckors tid. Och det här startade som ett Ja, det startade egentligen på grundskolans fyrsex, att man såg ett behov av intensivläsning. Och då sa vår rektor, men det här kan ju anpassa grundskola också göra. Och vi bara, ja, det kan de ju. Det måste vi testa. Och det var då vi som skolbibliotek klev in för att ombesörja texter och material till er, för att det skulle bli på rätt nivå för de eleverna. Så det var våran del i det hela. Sen själva arbetet i klassrummet driver ju Det gör vi. ni. Och det här intensivläsningen handlar jättemycket om att läsa på raden, mellan raderna och bortom raderna. Så, som ni ser på bildstödet här. Och det vi gör då på anpassad grundskola och grundskolan också, det är att man jobbar med parläsning 2 gånger i veckan, högläsning 3 gånger i veckan, teknikläsning
och egen läsning eller mellanrumsläsning. Och det här gör ju ni i 4 veckor. Så, och ni ser ju att det ger stor skillnad och intresset är jättestort bland eleverna och de tycker det är kul. Så att, och jag startade upp nu den här veckan så att vi är full gång med den. Intensiv läsning. Jättekul. Och som sagt, mitt jobb här då har varit att hitta texter till er. Så kan man ju också stötta som skolbibliotekarie. Man behöver ju inte vara med i klassrummet utan man kan hjälpa till när det behövs. Så det var intensivläsningen. Sen jobbar vi även med reading power. Och reading power handlar om att nå djupare läsförståelse genom att träna 5 olika strategier. Och det här är ju inget vi har hittat på, utan det här är ju då taget från ett material som heter Reading Power av Adrian Gear. Kanske någon som känner igen. Och den här boken som finns bild på i presentationen här, Reading Power, den är fylld av lektioner, material kring de här 5 olika strategierna. Och de 5 strategierna är de som är i cirkeln här på bilden. Att göra kopplingar, koppla mig ihop med boken. Kan jag känna igen mig? Att ställa frågor till texten, att göra inferenser, att transformera och att visualisera det man läser. Och här har vi då tagit det här materialet men anpassat det till anpassad grundskolas elever som läser ämnen. Och det har gått bra. Vi har fått göra det enklare, betydligt enklare än så i boken. Men det har ändå funkat. Och då jobbar vi jättemycket med att vi vuxna modellerar. Och sen så jobbar vi med böcker som är anpassade för den här elevgruppen då. Och tittar man på exempel här då. En av de här strategierna för ökad läsförståelse är ju att göra kopplingar. Och då exempelvis då så har vi några böcker här som jag har läst då. Först pratar vi om vad innebär det att göra kopplingar. Vi ger massor exempel. Och sen läste vi om Ada löser en tand. Och här kunde man ju då kopplas. Ja, men jag kommer faktiskt ihåg. Jag kommer ihåg när jag tappade en tand. Någon kommer ihåg det med spänning. Åh, det var så himla spännande. Och jag slet ut tanden. Medan någon annan sa, jag kommer ihåg när jag tappade tanden. Det var jätteläskigt och det kom lite blod. Men man kan ändå göra en koppling till boken. Spela fotboll, köra tv-spel är ju de här vi tre. Skrivna av Thomas Halling. Har funkat jättebra på anpassad grundskola. Och många kan ju då göra kopplingar till att spela fotboll. Eller att köra tv-spel. Sen har ju vi också jobbat och lagt tid på det här med Legimus. Jag som skolbibliotekarie skapar och hanterar elevernas konton. Och det är ju inget konstigt med det, jag vill säga. Men vi jobbar också aktivt med Legimus i klassrummet. Vi lyssnar tillsammans. Vi pratar om det vi har lyssnat på. Jag ger boktips utifrån Legimus bestånd. Jag kan läsa en sida ur en bok. Vi kan förutspå en bok. Vi tittar på framsidan. Vi läser baksidetexten. Och så kan jag då säga, ja, och den här finns på Legimus. Så det är ju en vinst med det. Och på det här sättet så får de ju också in lite genrekunskap. Vi pratar om böcker, humorböcker eller fantasy eller skräck eller vad det kan vara. Och det här är ju ingenting man går in och gör en gång. Nej, utan det här måste repeteras. Så vi körde ju flera veckor och bara nötte in det här med hur loggar man in på Legimus? Hur startar du en bok? Hur lägger du den i bokhyllan? Samtidigt varvat då med boktips. Ja, mina tankar kring det här med intensivläsning är ju att man får stimulera eleverna som är läslust. Att de får en förmåga att berätta vad de vet om olika böcker eller texter och innehåll. Och genom att Anna kommer till oss också då, så är det också jätteviktigt att
de får med sig där hur man kan berätta och att de vågar berätta om textens innehåll. Och att man då förstår också att ja, men det här har jag varit med om eller det här har jag inte varit med om. Att man delger det till varandra. Det blir en nyfikenhet också på den här intensivläsningen. De har ju också i små grupper också, då har vi möjlighet att vi som pedagoger också samtalar tillsammans med dem då. Att man vågar berätta mera om textens innehåll. Och väcka då intresse för de här böckerna på ett annat sätt som de kanske inte har gjort förut. För oftast är det så att intresset för att läsa en bok har inte varit så här på topp nummer ett så. På grund av att de inte riktigt vet vilken bok ska jag välja och upp så. Och det här gör ju då, öppnar sig då ett sätt att lära sig på ett praktiskt sätt då, mycket enkelt då. Och att vi då i vårat, vi har också ett litet minibibliotek hos oss då, där vi har de här symbolerna också då, där de lätt kan veta, men här, nu vill jag ha lite skräckbok och läsa så. Då blir det lite lättare för dem. För vi måste hela tiden pusha dem och hjälpa dem att välja en bok då. Sen är också läs- och skrivträning i det här, att vi lästränar ju också ord under en minut som de paraläser. Och vi har också lagt in skrivträning i den här delen också. Att lära sig just med välskrivning och det finskrivning också. Att man inte tappar den delen också. Och just med reading power också, att man då ökar intresset som jag sa förut också. Och genom att Anna då kommer till oss de här tillfällena så. Och hon är så, alltså, ja, de är så förväntansfulla när Anna kommer och gör det så fantastiskt bra och får med sig eleverna då också. Och då delar de med sig automatiskt om sina erfarenheter. Så att det är knappt så tiden Nej. Precis. Så att, ja, men de är väldigt på liksom, när Anna kommer. Legimus säger också, det är också att vi har dragit igång det. Det är ett jättebra verktyg som man kan använda i skolan och att man då har det hemma då, som vårdnadshavare. Och då har vi ju delat information då till vårdnadshavare, nyttan med det. Så. Och just att nyttan då, att man tilltror till sin egen läsförmåga, väcker läslust då för eleverna med olika strategier. För att förstå och sig förstådd också, jätteviktigt. Precis. Och det vi har presenterat nu vad det gäller läsning och anpassad grundskola, ämnen och ämnesområden. Allt det egentligen, alltså det här är ju väldigt nytt för oss också. Det här sättet att arbeta och de här olika metoderna och olika temana vi jobbar med. Men det var ju den här rektorn jag nämnde som var väldigt bestämd att ja, men det man gör i grundskolan, det ska man också göra i anpassad grundskola, fast på de elevernas nivå. Så där vill vi verkligen skicka med er att vara inte rädda för att testa nytt med elever på anpassad grundskola. För dem, bara man lägger sig på rätt nivå och har ett fint samarbete vuxna emellan och pratar om, så klarar de det här. Så det är jättehäftigt. Och det får jag väl också erkänna att när jag började för 5 år sedan så var det så här, nej men, oh, herre, vad ska jag hitta på? Alltså, jag vet inte vad jag ska göra med de här barnen. Och så nu har vi gjort ganska avancerade saker ändå. Så det funkar liksom med reading power, intensiv läsning och sådär. Så det är jättehäftigt. Då tänker jag att vi byter lite fokus från läsning till medie- och informationskunnighet. Och där står det, finns det faktiskt också massor i läroplanen att de här eleverna också ska jobba med. Här ser vi ett utdrag ur ämnesområden. Det handlar om att söka information från källor. Det handlar om att granska information. Det handlar om tekniska lösningar och teknisk utrustning och sådär. Så det här är verkligen någonting som vi kan luta oss mot läroplanen. Att det här behöver vi jobba med. Och så byter vi då till ämnen som också har söka svar på ämnesspecifika frågor, söka information, värdera information, skapa bearbeta texter, kritiskt värdera, sakprosa och så vidare. Så att det här finns ju verkligen i läroplanen även för anpassad grundskola. Och då ska vi se lite hur vi har samverkat kring det.
Vi har ju faktiskt jobbat ganska mycket med teknik så på olika sätt. Vi har testat iMovie, vi har testat stop motion, vi har kört med robotar, vi har gjort green screen. Vi har tittat på Google 3D, vi har AR-cubes och vi har möjligheten att ha ett VR här också som vi har testat. Nu har vi ju absolut inte gjort allt det här på en gång, utan under ett par års tid då så har vi testat olika grejer och alla de här grejerna har funkat. Och jag kan verkligen slå ett slag för iMovie som är gratis om man har en iPad eller en iPhone, att man kan testa att göra filmer och då finns det på iMovie en speciell del som kallas skapa trailer och det är som en filmmall. Så det eleverna kan göra då det är att gå runt och ta kort, lägga in dem i den här färdiga filmmallen och få hur häftiga resultat som helst. Så iMovie, det är icke att förringa, utan riktigt bra verktyg att jobba med på anpassad grundskola. Likaså iStop Motion och Green Screen. De apparna, tyvärr då, så kostar de en slant. Green Screen tror jag ligger på 69 och iStop Motion på 129. Men det är också jättehäftigt att jobba med film med elever på anpassad grundskola. Så det är bra appar om man har möjlighet. Google 3D finns ju på enheterna. Om man söker på Google 3D så kan man få upp olika djur och placera dem i ens egen befintliga miljö. Det är lite häftigt. Robotar, VR. Ja. Så det här är jätteroligt. Det här gillar de. Dock ett varningens finger. Man får ju inte vara för rädd om sakerna, kanske speciellt när man jobbar med eleverna på ämnesområden. Utan ja, man kanske bör vara en vuxen bredvid där, annars så plötsligt ligger något på golvet. Eller, ja, så kan det vara. Ja, hur tänker ni kring det här med att jobba med digital teknik i olika former? Ja, jag börjar då. Ja. Ämnesområden där. Vi har inte jobbat lika mycket med alla de här sakerna på ämnesområden, men vi har däremot jobbat med VR-glasögonen. Så. Och vi jobbade med ett tema som heter Gruvan, där det var toppen, där då eleverna får sätta på sig de här och låtsas att de är ju helt plötsligt i en gruva och där de då kan titta runt och alltihopa så. Så det var superbra för att då får ju de den här förkunskapen, vad är egentligen en gruva när vi står och pratar om det eller vi tittar på bilder? Då har ju de faktiskt varit i en gruva. Ja men precis, och det som var så himla roligt tyckte jag med ämnesområden och VR, det var att några ville ju inte Nej. och då är det fine. Och några elever fick vi fick inte ta tillbaka Nej. VR-glasögonen utan de skulle ju stanna kvar i den där gruvan för det var ju så häftigt. Och jag nämnde ju det också förut att de här eleverna kan ha svårare att föreställa sig saker. Man kanske inte kan säga, tänk att du är en gruva, det är stenväggar och det är mörkt och det. Nej, men man kan inte det. Men då är ju VR ett jättebra sätt att få uppleva. Och det som var bra också, Anna, var ju att vi gjorde det två tillfällen. Så de som inte vågar första vågar kanske prova andra Ja, gången också. precis. Så repetition. Och vi ser också för det att man kan variera undervisningen med hjälp av de här tekniska hjälpmedlen också som VR-glasögon också då. Och det har ju också skapat ett intresse på ett annat sätt och förståelse för och en aha-upplevelse både från elever och pedagoger kan jag säga. För just VR är ju också en speciell upplevelse att titta på. Jag tror jag väntar med de andra delarna. Och när det gäller tekniken här då, så vad är skolbibliotekariens roll? Ja, vi tillhandahåller ju tekniken och uppdaterar den och tar med den till er. Och så det är ju vår roll här då. Så, då ska vi titta lite på vad som hände i våras faktiskt när vi skrev faktatexter med ämnesområden. Det här var ju superspännande och när jag fick lite frågan, kan vi skriva faktatext med våra elever? Och då var min första tanke, nej tyvärr.
det kan vi inte. För jag vet inte sjuttsingen hur jag ska ta mig an det här. Men vi lyckades. Det var superhäftigt. Mm. Och även här så utgick vi från Adrian Gears material. Och i det här fallet så är det writing power. Men vi förenklade och gjorde det till vårat eget. För ämnesområdens del då så handlar det om att samla fakta från olika källor. Att värdera och jämföra fakta och att skapa faktatexter. Och då gjorde vi så här att den första lektionen, vi jobbar med flerfältare. Och det vi skulle skriva om var myror. Mm. Så att första lektionen så funderar vi på, vad vet vi redan om myror? Och då hade vi 4 stycken frågor. En fråga i varje ruta i flerfältaren. Hur ser myran ut? Vart bor myran? Vad äter myran? Och vilka bor i myrstacken? Och då ser man ju här då efter första lektionen att ja, men de visste ju redan att en myra är ju liten och stark. Den bor i myrstacken i skogen. Och det här var ju inte något som era elever kanske verbalt kunde berätta, utan det var ju mycket liksom tecken som stöd att de berättade, och så fick kollegorna, dina kollegor, översätta för mig då. Och så fyllde jag i här. Så flerfältaren var ett jättebra sätt att arbeta, och ni ser ju att frågorna är skrivna med bildstöd också. Sen vart efter tiden gick, vi tittade på filmer, vi läste texter och faktaböcker. Vi var inne på SPSMs hemsida som hade lite fakta om myror där. Vi läste bilderböcker och så vidare. Och efter varje ny grej vi tittade på eller läste om så återvände vi till flerfältaren och fyllde på. Vad har vi lärt oss idag? Jaha, de har 6 ben. Ja just det, myran har 6 ben. Då skriver jag dit det här under hur ser myran ut. Och så växte de här fyrfältarna fram med mer och mer information. Och sen blev det en faktatext. Och nu kanske inte den här faktatexten ser ut som ni tänker att en faktatext ska se ut. Men jag kan ju faktiskt läsa den här. Rubriken är hur ser myran ut? Och då ser vi på bildstödet här att myrorna är ofta svarta, röda eller bruna. Myran är stark. Myrans kropp består av 3 delar. Myran har 2 antenner. Och myran har faktiskt krokar under fötterna. Myran har 6 ben och myran är liten. Det är ju en faktatext, eller hur? Ja, absolut. Så att det gick. Så här såg den färdiga faktatexten ut på ämnesområden om myror. Och sen gjorde ju även ni då annat. Ni hoppade upp några bilder här. Ni pysslade ju mycket och ni byggde egna myrstackar och sådär. Och gick och hälsade på oss myrarna. Och så vi gjorde omkring jobbet som man gör utan fakta. Mm. Just det. Mm. Så det var ju jättebra. Och här har vi lite exempel på texter vi använde oss av. Lätta fakta om myror, sagoboken, Barre bäst och SPSMs information om myror som vi hittade på nätet. Och då kunde vi också jämföra olika källor, att det finns källor på internet och det finns böcker man kan hämta information ifrån. Och så när vi läste den här sagan om Barre bäst där, då blir det väldigt spännande, för där har ju myrorna helt plötsligt diskorum och tv-rum, och då kunde man ju prata om, men har de verkligen det? Finns det verkligen ett tv-rum nere i myrstacken? Är det rimligt? Nej, kanske inte. Och så kunde vi prata om det. Mm. Filmer också. Ja. Och sen så skrev ju vi i ämnen, skrev ju också faktatext i våras. Utgick även där från Adrian Gears Writing Power. Och då tittar vi ju bland annat på faktatextens särdrag och hur man värderar källor. Det var steg 1. Och när vi tittade på faktatextens särdrag så hade jag då plockat fram en faktabok om hästar, en skönlitterär bok om hästar, en faktabok om marsvin, en skönlitterär bok om marsvin och så vidare och så vidare. Och så fick de bläddra och titta, vad är skillnaderna, finns det eventuella likheter, hur kan jag veta att det här är en faktabok och det här är en skönlitterär bok? Där la vi lite tid på för att man skulle få känslan för vad som är typiskt för en faktatext. Sen fick de använda olika slags källor.
digitala källor, film som källa, faktaböcker som källa. Och så fick de jobba med källvärdering då, utifrån de här. Och då hade ju vi hjälpt dem med den här källvärderingen genom att skriva ja och nej-frågor. Lär texten ut något, ja eller nej? Försöker texten luras, ja eller nej? Och det här var jättesvårt för dem. Det här var jättesvårt. Man kan ju tycka så här, oj, den såg basic ut. Ja, men det var jättesvårt att avgöra. Så det fick vi lägga en del tid på. Nästa steg då blev att söka och samla fakta, att skriva faktatext och sen hade vi faktiskt en muntlig redovisning också. Och även här så jobbade vi med flerfältaren som bas så att säga, där de då vart efter de läste, lyssnade eller tittade på olika informationsflöden så fick de med stödord fylla i den här flerfältaren. Sen hade vi även skapat en mall för dem där det stod precis rubriken, hur ser elefanten ut? Och då skulle de ta sina stödfakta och skriva hela meningar. Och slutresultatet om elefanten ser faktiskt ut så här. Och det är superimponerande. Jätteläckert är det. Och sen handlar det om en muntlig redovisning sen i klassen sen senare då. Och för de som inte har stått framme i klassen och redovisat någonting så har vi kom alla fram och med hjälp av oss då och redovisa sin djur och sin text. Och de var jättestolta att de klarade av det. Och det här är ju många lektioner. Det här var ju ingenting vi gjorde på en vecka. Alltså vi la Nej, ju nej. flera tillfällen i veckan under 3 veckors tid. Så. Bra. Så när det gäller de här faktatexterna då och skolbibliotek anpassad grundskola, tankar kring det? Och det blir vi först Ska jag börja? Just det här hur vi skulle närma oss med faktatexter och Anna kom på det här med VÖL Ja, det som vi jobbar vi med kallar det också. då. VÖL. Så, vad vet vi? Vad önskar vi veta? Och vad har vi lärt oss? Står i de bokstäverna för så då. Då fortsatte vi att fylla i. Så när vi jobbade praktiskt och så fortsatte vi att lägga i det även om inte Anna var där. Så där kompletterar ju vi hela tiden faktatexten. Och kolla, det här har ju ni redan skrivit. Stämde det här med filmen? Såg vi det här på riktigt? Så att det kändes jättekul. Och vi kommer fortsätta i andra teman och fortsätta med VÖL. Och för våran del har vi den här fyrfältaren har ju varit toppenbra för våra elever också. De har varit väldigt tydliga också när man då ska skriva om olika saker. Och framförallt var man ska söka faktan och källor, om vilken källa är bäst att titta på och så. Så det har vi jobbat väldigt mycket om med. Och när de är färdiga då så har de redovisat som jag sa förut och det har ju varit en verkligen en aha-upplevelse också att de har lyckats hela vägen. Bra. Vi hoppar över till nätvett. Nu har vi skrivit faktatexter, men nätvett är också någonting vi jobbar med. Och det är precis samma sak här. Det här gäller inte bara anpassad grundskola, utan det här gäller hela förvaltningen i Åtvidabergs kommun. Alla grundskolor och gymnasieskolor och förskolor i kommunen jobbar med det här. Så även anpassad grundskola. Och nätvett och anpassad grundskola är jätteviktigt. För precis som Vivi var inne på när hon pratade förut, det här är verkligen en grupp av elever som är särskilt utsatta. De tror gott om alla och kan hamna riktigt, riktigt illa på nätet. Så att absolut jobba nätvett med anpassad grundskola. Och då har vi valt att göra så här att vi har byggt en röd tråd som vi kallar det för från förskoleklass upp till gymnasiet som bygger på skönlitterära böcker som man då diskuterar utifrån. Och så här ser den röda tråden ut för just anpassad grundskola. Sen finns det en för förskolan, en F-3, en 4-6, en 7-9 och en gymnasiet då. Men det här är anpassad grundskola. Och utifrån olika då skönlitterära böcker så diskuterar vi livet på nätet. Vad kan man råka ut för? Hur kan jag skydda mig? Hur gör jag om det redan
har råkat hända någonting, vad gör jag då? Och så vidare. Så att jag vill verkligen lyfta nätet och vikten av att jobba med nätet med anpassad grundskola. Exempel då, bara ja, för att exemplifiera lite extra. Det här är en av böckerna som vi jobbar med på ämnesområden, Lilla nätet-boken. Och då ser materialet ut så här som ni ser, att till varje bok så finns det kopplingar till läroplanen. Det finns övningar att göra och det är kort beskrivet om innehållet i boken. Så här har vi byggt upp alla trådar kring varje bok som vi använder. Precis likadant här som ni ser, men här är det ämnen. Då är det ju lite mer text i böckerna, lite mer, man förstår lite mera kring. Och då har vi lagt mycket fokus på nollanböckerna. För er som inte har hört talas om dem, absolut värt att kolla upp. Men ni ser ändå att mallen är samma för alla. Och framför allt då så är det vi skolbibliotekarier som har byggt de här röda trådarna, som ansvarar för att de hela tiden uppdateras. Och det är vi som har tagit fram övningarna. Sen kan det se lite olika ut. Ibland jobbar ni med det här i klassen och ibland jobbar jag med det i klassen. Så det ser lite olika ut. Men det är skolbiblioteket som ansvarar för själva trådarna. Och lite kring nätvett då. När vi pratar eller använder bildstöd utifrån boken så kan vi också koppla det här till eleverna. Så. Och när det uppkommer sen i vardagen, då kan vi säga, kommer du ihåg i boken? Och så kan man återkoppla, vad var det som hände där? Och, så. Och vi har elever som faktiskt pratade om det, vissa böcker väldigt länge och kunde koppla in sig själva och komma och berätta om saker som de faktiskt hade varit med om i verkligheten, vilket vi tyckte var väldigt häftigt. Och för vår del är också mycket närmare samtalet också med vad som är sant och vad eller inte sant och vad man ska lita på. Och när man från mellanstadiet också är det jätteviktigt också att när man är ute på nätet, är det verkligen säkert ställe att vara på? Den man pratar med, är det rätt person som man tror att det är eller inte? Man kan komma i väldigt många diskussioner och samtal kring eleven också. Och då är det viktigt att vi som pedagoger finns där som stöd. Att verkligen att när det händer någonting så måste man prata med någon vuxen eller pedagog på skolan. Om man vill då. Men att man får prata av sig om det här. Så att man inte är ensamma om det. Och den här boken också gör ju också att de själva lever sig in. Ja, men det här har jag varit med om. Så, och att man pratar om det. Jätteviktigt är Det. Så är det någonting ni ska ta med er från den här föreläsningen så är det jobba med nätvett på anpassad grundskola. Vi går in på det sista exemplet kring MIK och anpassad grundskola och hur vi samverkar. Och det är det vi kallar för Gruvan-projektet. Åtvidaberg är ju en gammal gruvort. Och min skolbibliotekariekollega läste för ett par år sedan boken Gruvan av Sara Lövestam och kände direkt så här, men gud, det här kunde ju ha varit vi. Det här kunde ju ha varit Åtvidaberg. Det här är ju, det är ju precis. Så då föddes idén om att vi skulle jobba med gruvor med alla våra elever i årskurs 5. Och då tittade vi mycket på hur det var i Åtvidaberg för 150 år sedan och framförallt med gruvor i fokus. Och igen, en rektor som säger, nej men lägg av, det här kan ni inte bara jobba med i grundskolan, det här ska jag anpassa grundskolan också göra. Och då fick ju vi i princip arbeta om materialet för att matcha era elever. Och nu har vi testkört det här ett par gånger och det har ju funkat jättebra. Ja, det har det verkligen. Och Gruvan är då för oss en schemabrytande aktivitet som pågår under en vecka. Och det här gör ju både ämnen och ämnesområden läser om gruvan. Och det vi har fokus på då, det är ju förr och nu eller då och idag. Och vi tittar och jämför vad hade man på fötterna för 150 år sedan i det gruvan? Vad har man på fötterna nu om man jobbar i gruvan? Vi tittar på gruvorna i Åtvidaberg för länge sedan. Vi jämför med gruvor som Kirunagruvan exempelvis idag. Så förr och nu och då och idag är i fokus. Här har vi förmånen att ha en
kille som heter Roy. Han är kulturarvsstrateg inom kommunen. Och när man ringer till honom och säger att nu är det dags för gruvan, då kommer han rusandes och då har han med sig autentiska källor, autentiska verktyg, saker, ja men precis, pengar och tallrikar från för jättelänge sedan som man får känna på och smaka på, för det kan hända som gör också. Och lyfta och vrida och vända på, och det blir ju verkligen, verkligen ett sätt att uppleva med flera sinnen. I samband med det här så är här två böckerna vi läser. På natten mullrar berget om gruvan i Kiruna och Kim och Lina under jorden. I samband med det här så går ni också på promenader. Och då har vi förstorat upp bilder. De här bilderna ni ser här, den översta är Åtvidaberg för länge sedan. Och den undre då är från idag. Och då kan eleverna, ni går till det här stället. Och så tittar ni på hur det ser ut idag och så tittar ni på bilden hur det såg ut förr och sen vad är skillnaden? Jag tittade, låg någon sjö här för länge sedan. Så, till exempel då. Så det blir också ett sätt det här med att jobba med flera sinnen och sådär. Ni har ju också gjort studiebesök vid mormorsgruvan som det heter här i Åtvidaberg, vilket man kan inte gå ner eller något så. Den är ju vattenfylld, men ni har ändå varit där. Och sen precis som Vivi berättade förut, att VR har ju varit väldigt bra här för era elever. När man har svårt att föreställa sig. Så i det här projektet så har ju ni verkligen haft möjlighet att både se, känna, höra och uppleva historien i Åtvidaberg. Så. Ja, samma. Vi har ju de här tillfällena, så har vi ju utökat alla ämnen som vi har också. Det blir som ja, det går ihop allting där. Och då har vi lekt gamla lekar, teknik förr och nu. Vi har byggt skick-schakt från den Bersbo gruva och med hiss och sånt. Så det är många ämnen som kommer in i det här. Och framförallt som Anna sa då, promenader i Åtvidaberg, där det finns väldigt många äldre hus då, som man kan titta på hur det såg ut både nu och då. Och så att vi har läst då, faktatexter och sett på filmer och så. Och att jag har varit på en studiebesök då, på en gruva. Och Precis. det tillsammans med Roy då, som har varit den som har lett där. Och det kan vi ju säga att när vi håller på att bygga upp ett ny kulturgrej då, som är mormorsgruvan, som ett museum där vi ser fram emot att kunna utveckla den här temat då, ännu mera då, som ska vara anpassat för våra elever också. Då kan man ju undra, vad har jag för roll i det här då? Kan man ju Ja, undra Anna, vad det. gör du Gör hon egentligen någonting? Ja. Ja, men det handlar väl framför allt om, här handlar det ju mycket också om att hitta kontakten mellan er och Roy, att vara liksom lite spindeln i nätet, att hålla ihop det här, att se till att VR är laddat och sådär. Att böcker kommer på plats. Ja, böcker framför allt också. Så. Ja. Bra. Så, här har ni Vivis och Annettes kontaktuppgifter igen, och här har ni även mina kontaktuppgifter. Det går jättebra att mejla om det dyker upp frågor i efterhand. Ni kommer ju, jag vet inte Linda, vågar jag säga så här, ni kommer få presentationen? För det Ja, är okej. om ni delar den med mig så skickar jag ut den. Ja, absolut, det ska vi göra. Vi ska dela den här med dig och skicka ut den. Och det här har ju varit en jättelång dragning. Men jag hoppas verkligen att ni har fått med er, och framför allt det här, våga testa. Våga prova. Det kanske skiter sig, men det kan också bli hur bra som helst. Ha tålamod, bygg på relationer och Och våga upplev. prova igen. Våga prova igen, ja. Och upplev tillsammans och försök att få med flera sinnen och så. Och att man gör det tillsammans med de som är kunnigare. Och mina andra här som är ju en guldgruva för oss. Och att vi gör Absolut. det tillsammans då. Ja, precis. För jag skulle ju inte klara mig utan er. Eftersom jag inte kan
tecken, eller jag är ju verkligen inte expert på de här barnen, utan det är ju ni som är. Så därför är det ju jättefint att man kan samverka så här. Så bra. Då får vi se om det kommer några frågor. Ja. Ja. Har ni några tankar så räck upp handen eller skriv i chatten. Det var superintressant, Anna, Anette och Vivi, verkligen. Både att få grunden där i början och sen så få höra hur ni praktiskt arbetar. Och jag tänker det vi ska ta med oss tror jag, att du vet aldrig vad som kommer hända, men det är fint. Nej. Nej, så är det verkligen. Ja, men Det är överraskningsmoment varje gång. Det är jättekul. Men en rolig elevgrupp om jag förstår är rätt att jobba med. Man får mycket ifrån dem. Ja, men så är det ju. De ger, Ja, som jag sa, de de ger. ger så Ja. otroligt mycket samtidigt som man är lite tömd och går hem. Ja, precis. Det är inte som. Det går inte att jämföra med att stå i en liksom ordinarie grundskoleklass. Så är det ju. Men prova. Det känns som att det är uppmaningen också. Att Ja, testa. absolut. Och lita på er pedagoger som jobbar med barnen. Och bygga relationer med er och sen vidare till eleven. Har ni några funderingar? Jag stänger av inspelningen tror jag.